Hej på er och välkomna till en osponsrad haul. Nu har jag varit igång och jag är så taggad på att visa er vad jag har köpt. Och grejerna, det är så fruktansvärt varmt. Men jag hoppas att jag överlever någorlunda. Jag tycker att vi drar igång, jag har så mycket att visa så att det... Let's do this! Så vi kan väl börja med det jag köpt på Bershka. Och då har vi först den här kroppade t-shirten. Den är svinsnygg, är lite såhär lila, har en orm på. Jag tycker att den är så cool. Och förresten, jag kommer länka allting i beskrivningen. Om det inte är så att något är slut, då länkar jag det inte liksom. Så till det köpte jag den här kjolen som också är från Bershka. Och grejen är att modellen på hemsidan hade just de här två matcharna tillsammans. Så jag tyckte att det var så snyggt. Det är liksom så här en resår ända hit liksom. Och sen så är det en volangrand här. Och alltså den är skitsnygg verkligen. Lite så här kort kanske, men ja, skitsnygg. Jag är jättenöjd med det här. Sen så köpte jag också den här oversized t-shirten också på Bershka. Och den har liksom massa så här AC/DC på. Ja, jag tycker att den är skitcool just att den är lite så här urtvättad typ. Sen så har jag även köpt två grejer på Chiquelle. Och den ena har jag på mig, jag ska visa. Det är ett par såna här cykelbyxor som har lite spets här nere. Som man liksom kan ha till sån här oversized t-shirtar. Också på Chiquelle köpte jag den här tubtoppen. Jag kommer få se ännu mer tubtoppar sen. Men jag tycker att det är asnice. Bara enkelt att slänga på liksom. Och jag tycker att det blir skitcoolt. Jag ska visa till de här cykelshortsen. Alltså kolla på det här. Men man kan ju ha det till lite allt möjligt. Till jeans, till shorts, till kjol, whatever. Jag tycker att det är skitsnyggt i alla fall med en tubtopp. Och grejen är att med den här, den är lite typ alltså sträv mot huden. Jag gillar inte riktigt materialet. De andra är så mycket mer bättre. Men den är snygg i alla fall. Jag har fått en liten grej för såna här hårband. Så att jag har köpt tre stycken, nej fyra stycken, varav tre är från Glitter. Så de här Glitter. Så först ut har vi en sån här svart med vita prickar. Och grejen är att jag har kjolar som är svart med vita prickar. Så jag tror att det kommer bli jättefint. Och samma gällande den här som är vit med svarta prickar. Jag har kjol till det också. Sen så var det också då den här. Alltså jag vet inte riktigt vad det är för mönster, men den är snygg till den här outfiten i alla fall. Sen bara lite tråkiga grejer. Jag köpte nya strumpor. Det behövde jag, ska jag säga. Alltså mina är grå. Och alla är borta. Alltså på riktigt, jag har tappat bort alla. Jag har inte haft några strumpor denna vecka. Jag vet inte vart de har försvunnit. Men nu har jag lite nya. Hade behövt köpa ännu mer, men... Alltså, det är märkligt att man är snål på att köpa strumpor. Jag och min syster, vi gick ihop och köpte ett par tretonridstövlar. Vi har ett par svarta sedan innan. Men nu hittade vi ett par bruna på Hästnet. Så att det slog vi till på. För de kostade bara, ja men typ 600 spänn. Vilket är så värt det. Det komiska är att vi älskar treton. De är så snygga och vi vill ha det så här i många år. Men vi hittade dem aldrig liksom. Men nu är plötsligt så säljer alla sina treton och vi köper dem typ. Det är lite på den nivån. Så att här har vi de bruna och de är skitsnygga. Jag var lite rädd för att de skulle vara en för typ ljus, varm brun färg. Men de är verkligen så här mörka och alltså kalla i bruna färgen. Så att de är svinsnygga, jag är jättenöjd med dem. Nu ska vi se, jag köpte en klänning på JFR. Jag har inte testat den än så det här blir första gången. Men jag tror att den kommer vara så fin. Okej, vi kör. Alltså, har ni sett på det här eller? Alltså, så himla fin! Här uppe så ser ni liksom att den är rak och så har den banden här. Alltså, mönstret med det vita och det blommiga och det blå. Alla färgerna, det är så fint. Och då liksom är den ju tight hit ner. Och sen så volangar det ut lite här nere. Och sen så har den även knyter. Nu knöter jag den bara här i sidan. Men alltså, man kan knyta den där bak. Jag tycker att det är så fint detta. Jag tror verkligen att man kan ha den här både till vardags och till finare tillfällen. Nu ska jag ta och visa er vad jag köpte på Gina Tricot. Först ut så köpte jag massa tubtoppar. Just för att jag tycker att det är så nice att det funkar till vad som helst. Det är bara en simma simpel topp liksom. Först ut så köpte jag den här vita. Jag köpte typ alla färger. Så att den ser ut så här. Sitter jättebra. Och de här är mycket bättre i materialet än den från Chiquelle. De här är liksom mjuka. Jag köpte även den här typ korallaktiga. Snyggt nu när man är brun liksom. Jag köpte även en svart. Och jag köpte en sån här. Den här kommer bli så fin till typ vitt. En vit underdel. Nederdel heter det. Och sen den här gula. Också fint till när man är brun. Också fint till när man är brun. Och sen köpte jag även två par byxor därifrån. Jag kan visa dem jag på mig. Det är då först de här byxorna. Och de går liksom inte ända ner. De har liksom lite mönster och sådär på.
som ni ser. Och grejen med de här byxorna är att man kan matcha typ alla de här tubtopparna till. Man kan ta den vita för att det är vitt på. Man kan ta den gula för att det är gult på. Man kan ta, nu tänker jag liksom ifall man vill ha lite färg. Man kan ta den här för att det är typ den färgen där. Och man kan ta den svarta för att det är svart på. Ja, säger jag bara. Här ska ni få se, nu har jag liksom den svarta tubtoppen på mig. Och jag har ett par andra byxor som jag köpte på Gina. Och de här är liksom så här typ i ett silkesmaterial. Så här ser de ut, de går liksom ända ner. Och så är de liksom så här flowy, pösiga. Och ni ser ju hur snyggt det blir med den här tubtoppen. Och grejen är att om man vill ha lite mer färg kan man ju liksom ta den gula istället för att det är gult på liksom. Jag köpte en väska på Gina. Jag blev så såld på den så jag slog till. Och det är den här väskan. Den är beige då. Den är lite simpel i modellen. Och sen så har den då liksom det här kortare bandet som har nitar på. Ja, så då har man det liksom bara så här. Man kan ha den här upp också. Och man får även till liksom ett sånt här långt band. Som är, det är väldigt tjockt liksom. Eller brett heter det. Men jag är inte så förtjust i det här. Utan jag ville gärna ha liksom. Bara så här liksom. Så jag är jättenöjd med den här. Jag tycker den är skitsnygg verkligen. Jättefräsch bara. Jag gillar nitarna. Det är verkligen en nice touch. Nu ska vi se. Det sista affären är H&M. Jag köpte grejer på H&M då. En del träningskläder faktiskt. Så jag ska visa er. Först ut har vi de här shortsen. Detta är då träningsshorts, men jag kommer inte använda dem till träning. För att ni vet på sommaren, om man bara är hemma och det är så varmt, då är det så nice när man har liksom så här ett träningsmaterial för att det andas så mycket. Så då kan man liksom ha det här och bara en tubtopp så att man inte dör. Och de här sitter ju också väldigt bra. Jag är jättenöjd med dem, de är skitnice. Jag köpte även alltså, lite träningskläder om det är så att jag skulle träna. Men det händer aldrig. Jag liksom tränar inte, jag har inte gjort det på väldigt länge. Inte så här, alltså ett seriöst träningspass, utan i så fall är det kanske att man är ute och går mycket för att man geocachar eller något sånt där. Men det är inte så att jag gymmar, tränar, har liksom en träningsrutin. Det finns inte, det existerar inte hos mig. För att som ni vet, som jag har haft med min ätstörning, om jag börjar göra sån typ av träning, då kommer jag in i det tänket och det blir bara ohälsosam träning och allt kommer tillbaka. Så att jag är lite försiktig med sånt, men jag gillar ju absolut att röra på mig. Jag tycker att det är kul att ut och gå, så att jag tänker om det är så att man är ute och går, då är det väl käckt att ha träningskläder. Så att då köpte jag ett par såna här shorts. De är då lite kortare men inte för korta, inte så att det går in i rumpan typ. Och sen så är de högmidjare, vilket är skitkäckt och snyggt, tyckte jag. Och till det så köpte jag den här svarta sport-BH:n. Medium support, tänkte jag. Var bra för att vara ute och gå bara, så här. Den ser ut så här då. Jag tror att det blir väldigt snyggt till de shortsen. Och så är det lite tjockare band. Jag vet typ inte vad det står. Vem bryr sig? Athletic står det. Och jag köpte även bara ett simpelt, enkelt svart linne på H&M. Som man kan ha över om det är så att jag känner för det. Så det är jättebra. Sen så köpte jag det här träningssättet som är svinsnyggt, också från H&M. Jag älskar liksom den här typ måviga, mörka, rosa, gammelrosa. Jag tycker att det är så snyggt och jag tycker att jag passar bra i det. Så att då är det samma typ av shorts, att de är lite högre i midjan och sen så ser ni ju längden. De är inte för korta och inte för långa liksom. Och till det så köpte jag då en samma, alltså det är samma modell på sport-BH:n, fast i den här färgen då. Ser det ut så då. Skitbra. Och de hade också som en sporttopp som matchade till de här shortsen. Så att jag tänker att man kan ju ha antingen sport-BH eller sporttoppen. För att jag tror att det är lite samma tänk kanske. Jag vet inte, jag har inte så stora bröst så att det är man bara ute och går så är det fine. Men den ser ut så här. Det är lite svårt att visa för att grejen att på ryggen. Det här var inte det lättaste. Ni ser här att det är. Ska man sätta på sig den? Ja, jag får visa er. Eller orkar jag? Jag orkar. Nej, det gör jag inte. Gör det. Jag orkar. Okej, här har vi den. Nu fick jag lite fläckar här. Så det gick jättebra. Men här har vi den i alla fall. Alltså den här sitter ju typ alltså, lika tight som en sport-BH. Så den här kan man bara ha för sig liksom. Den är hög här, vilket är lite klaustrofobiskt. Men det är snyggt. Jag får dra ut den lite så att det är fine. Men ja. Och sen så det jag skulle visa då. Här bak. Nu har vi bara några grejer kvar på H&M och för den här halen. Jag köpte två stycken par solglasögon för att jag har länge så här tyckt att jag inte har hittat alltså de glasögonen som passar mig. Hur ska man säga? Den modellen som sitter bäst på mig, som ser bäst ut på mig. Men jag tror typ att det är pilotbriller. Jag tycker att det är riktigt snyggt. Så jag köpte
de här, de är liksom så här bruna och jag tycker att det är så snyggt. De här är jag skitnöjd över. Jag tycker att de är jättesnygga. Jag tycker verkligen att jag passar i den här modellen. Och sen kan man liksom ha dem som ett hårband också. Och så köpte jag även dem i den här typ koppar. Är det koppar? Beige skulle jag säga. Alltså de här är lite sneda. Eller har jag fixat dem? Jag vet inte. Men när jag köpte dem var de sneda i alla fall. Jag försökte lösa det. Men ja, de ser ut så här också jättesnygga. Jag gillar verkligen den här modellen. Jag tycker att det passar bra på mig. Ja, så kan man ha det så. Jag är jättenöjd. Här köpte jag även ett till hårband. Som är den här rosa färgen. Och det var det jag hade på den här Instagram-bilden från midsommar. Alltså jag gillar verkligen den här looken med hårband. Jag tycker att det är så fint. Och så, alltså bara nice att få håret bort från ansiktet. Håller ni inte med eller? Så på H&M så köpte jag det här kedjebältet. Eller säger man skärp? Jag vet inte. Det är då en guldig kedja och sen så har den såna här vita pärlor. Och det är ju skitnice då till ett par shorts, ett par jeans. Ja, lite sådär olika. Jag har två stycken olika såna här nu. Så jag är jättenöjd. Så sista för den här halen är ett pack med massa örhängen från H&M. Alltså de har ju skitbra örhängen. Alltså det är ju så här stora pack ni vet. Och jag tar ju lite nya hål nu som ni kanske har märkt. Jag har ju två här nu och två här. Jag vill åtminstone ha tre på varje öra. Det har jag alltid velat. Och nu är det äntligen så att jag tar tag i det. Så att då köpte jag såna här studs. Jag är mest ute efter de guldiga. Så att det är asnice att det är jättemånga såna här runda pärlor som är gulliga. Här har vi här. Så att det är skitnice. Jag tycker också om de här stjärnorna. De är också supergulliga så de kommer jag använda. Men ja hörni, detta var allt jag hade att visa för den här osponsrade halen. Jag är skitnöjd och allt kommer användas otroligt mycket. Så det är svinbra. Jag hoppas verkligen att ni tycker om att jag gör såna osponsrade hals. Eller hals i allmänhet. Mitt liksom intresse för kläder och mode har ju blivit större än någonsin. Så ta jättegärna och gilla den här videon om ni tyckte om den. Och glöm inte att prenumerera och klicka i klockan så att ni får notis varje gång jag lägger upp en ny video. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!